Tja, här kommer ännu ett litet bodavsnitt i berättelsen om resan med det här härliga gänget i Maj FC. Idag tänkte jag att vi skulle prata om någonting så roligt som träningskvalitet. Vilket vi var ganska bra på i Maj FC. Vi hade en väldigt hög kvalitet på våra träningar. Eller framförallt vad vi gjorde väldigt, väldigt mycket. Vi spelade ju extremt mycket match. Och jag brukar förhålla mig till att matcher är förmodligen kanske den bästa träningen. Eller vad vi tränar för, det är ju för att spela match. Men är det verkligen så? Är matcher en så himla, himla bra träningsmiljö egentligen? Ja, det kanske det inte är. För tittar man, då vi tar 90 minuters match som exempel, så hur många bolltouch har i snitt en spelare under en 90 minuters match? Det är väldigt få. Med tanke på att de flesta är i kontakt med bollen mindre än 2-3 minuter per match. Så man har ju inte så himla mycket bolltouch under en match. Men man springer väldigt mycket. Alltså en 90 minuters match så springer man ju runt en mil i snitt per spelare. Ungefär nästan upp till en kilometer i liksom maxlöpningar under en match. Skiljer sig givetvis vilka roller man har. En wingback och en yttermittfältare och en innermittfältare springer ju väldigt mycket mer och fortare. Exempelvis än vad strikers och mittbackar till exempel gör, för att inte glömma målvakterna som inte alls springer speciellt mycket. Men jag tänkte att vi ska reflektera lite grann över det där. Och det ska vi göra utifrån aspekten min egen lilla hobbyformer här. Liksom, att okej, vilken volym, vilken kvalitet, vilken miljö baserat på vilken genetik man har gör att man är mer eller mindre bra på att spela fotboll. Där jag är helt övertygad att beroende på vilken kvalitet man har på träning och tävling så påverkar det väldigt mycket på hur mycket man behöver träna för att bli bra. Eller hur bra man faktiskt blir baserat på den volymen. Så låt oss då utgå lite grann ifrån de fyra pusselbitarna vi oftast jobbar med. Alltså det tekniska, taktiska, fysiska och mentala. Och som alltid, det där skiljer sig åt vad vi tränar på i den här fotbollsresan. Är du väldigt ung, väldigt mycket teknik. När du blir äldre sen så övergår det till väldigt mycket mer taktisk och fysisk träning. Där den mentala pusselbiten måste hänga med lite grann hela vägen. Det andra vi utgår härifrån är det givetvis, om vi har matcherna som utgångspunkt så har vi våra lagträningar, vi har gruppträningar och vi har enskilda träningar. Sen är det ju så att beroende på vilka lagkompisar man har och framförallt vilken tränare man har så påverkar ju det väldigt mycket liksom lagmiljön, där även givetvis vilka motståndare man har i en match påverkar kvaliteten på en match oerhört mycket. Och går vi ner på en liten grupp av spelare så kanske det gör ännu större skillnad på är en gruppträning utan ledare eller med ledare och i så fall hur många ledare och vilken kvalitet är det på de ledarna. Samt givetvis kvaliteten på spelarna här. Precis som i den enskilda träningen, tränar jag själv eller tränar jag med en personlig tränare? Alltså den typen av träning kanske har ett kvalitetsmått som är liksom ännu mycket högre till och med vad en match är. Men låt oss titta lite grann på det där och resonera kring vad det där innebär. Om vi då utgår från att vi tränar för att spela match. Om vi sätter match till ett utgångsvärde på ungefär 100% kvalitet. Det är den bästa träningen. Om man sedan dyker ner i liksom det vi oftast gör mest, det är att vi tränar med vårt lag. Och precis som jag sa där så beroende på vilka medspelare jag har på en lagträning, men också vilken tränare eller hur många tränare, alltså tätheten på tränare per spelare i en lagträning påverkar ju kvaliteten väldigt, väldigt mycket, tror jag. Så jag skulle vilja påstå att en bra lagträning med spelare som är på ungefär samma nivå, för det är inte kanske så bra att vara med i ett lag där jag är väldigt mycket bättre än de andra. Precis som det inte kanske är speciellt bra att vara med i en lagträning där jag är väldigt mycket sämre än de andra. För då får jag inte delta så mycket i de kanske viktigare momenten i en lagträning. Så hitta ett lag som är på rätt nivå för spelaren tror jag är jätteviktigt för att det ska ge rätt kvalitet på träningen.
Men jag skulle vilja påstå att ja, men en bra lagträning på rätt nivå, det är ungefär 80% i förhållande till en match som då skulle vara 100%. Går man sedan ner på en gruppträning, ja, det påverkas ju väldigt mycket, tror jag, om det är en ledare som är med i träningen eller inte. Samt ännu mycket mer, alltså vilka andra spelare är som är med i den gruppen och tränar. Men vi säger att den skulle ge ungefär 70% då. Medan den enskilda träningen, alltså när man gör någonting själv, jag tror att gapet är ännu mycket större om det är en väldigt driven ung kille eller tjej som tränar väldigt självmotiverat, har en tanke med vilka styrkor och svagheter han hon har som de jobbar väldigt intensivt med, till vissa som bara går ut och latchar. Det kanske inte ger så mycket alls. Till skillnad mot om vi drar det till sin extrem, att här har vi en spelare som är väldigt motiverad och ambitiös, och så lägger vi på en riktigt, riktigt bra personlig tränare på det som är jätteduktig. Då kan ju en enskild träning till och med kanske vara ett mycket, mycket högre kvalitet än vad faktiskt en match är. För det skulle kunna lyfta en spelares liksom egenskaper ännu mycket mer. Samtidigt som allt för många personliga tränare undrar jag verkligen om de är en personlig tränare eller om de egentligen bara är ute efter att sälja timmar till någon som ska betala för dem, där man gör ungefär samma sak, när man inte utgår från vad som är bäst för den enskilde spelaren. Så att jättestor skillnad i kvalitet här på den enskilda träningen, tycker jag. Men det är ett resonemang i alla fall. Sen finns det en del andra ganska spännande sätt att fundera på vad man kan träna på. Eller om det är träning överhuvudtaget. Men vi såg det i alla fall som träning och resonerade med killarna om det här. Att, ja, men, att se sig själv spela en match och analysera det, vad jag gör för bra och för dåliga saker i efterhand, tror jag ett ganska stort värde. Det är inte lika viktigt och lika hög kvalitet som att faktiskt träna, men det har ett värde. Så att, ja, men, låt oss höga till med att det kanske är 15% kvalitetsvärde i förhållande till att det är 100 att spela en match. Precis som att i en teorilektion eller i ett litet snack med killarna sitta och resonera om taktiska upplägg, bra och dåliga saker man ska göra, analysera en motståndare eller analysera sig själv eller jobba med utvecklingssamtal och så vidare. Att jobba teoretiskt med den biten har också ett ganska stort värde, framförallt om man kan resonera med någon som har en högre kompetens än man kanske har själv. Precis som att titta på fotboll har ett visst värde. Vi bygger en del liksom synapser och banor i hjärnan genom att se saker ske. Sen är det givetvis en jättestor skillnad på hur man tittar på fotboll. Tittar man aktivt på fotboll och prövar studera vad min favoritspelare gör i olika situationer, hur han löser olika problem, eller sitter jag med mobiltelefonen framför mig och har tvn där i bakgrunden, ja, det är givetvis en jättestor kvalitetsskillnad. Men vi hugger till med att se på bra fotboll, exempelvis se en riktigt bra Champions League-match, har ju ett väldigt högt värde, tror jag. Medan att se en ganska dålig ungdomsmatch eller division 3-match i fotboll har ganska lågt värde. Men har du ett värde att sitta och spela FIFA eller FC24 som det heter nu på PlayStation eller Xbox eller vad man gör? Ja, men det har också faktiskt ett värde, tror jag. Inte alls lika mycket som att kanske se sig själv spela och analysera det. Men man skapar en del banor även där, lär sig en del taktiska saker och skapar mycket bättre förståelse för spelet fotboll. Sen kommer något jättespännande just nu som jag vet, jag testar bland annat här med Metas Quest-glasögon och lite spännande VR-spel som skapar otroligt realistiska miljöer där man framförallt kan få jobba på sin speluppfattning och sin taktiska förståelse på ett jätteintressant sätt utan att det tar en massa fysisk kraft. Vilket innebär att man skulle kunna jobba med de mentala och taktiska delarna ganska mycket med hjälp av att man spelar i de här VR-glasögonen som är väldigt verklighetsnära. Det här är ganska tidigt än så länge, men allt eftersom det här kommer utvecklas tror jag det här kommer bli jättespännande. Jag vet att en del stora klubbar redan idag jobbar mycket med VR-glasögon för att skapa en förståelse för vilka som har en inte bara intelligens utan en god speluppfattning och ett bra minne. Att läsa och lyssna då? Att läsa eller lyssna på fotbollsböcker, tyvärr inte många som gör.
Men hjärnans teater är väldigt stark. Man skapar riktigt bra minnen och synapser i hjärnan genom att bara läsa och lyssna eller tänka mycket på fotboll. Och kan man dessutom kombinera det, att man gör det där strax innan man går och lägger sig, så att man faktiskt drömmer om fotboll på natten, så tror jag faktiskt man blir en bättre fotbollsspelare. Och det finns en del forskare som har påvisat det, att man faktiskt kan drömma sig till en bättre kondition. Alltså om man drömmer att man springer och blir trött när man springer i sin dröm, då får man de facto en bättre kondition. Sen finns det säkert kanske forskning som bevisar motsatsen också, men så är det med forskning. Forskning är otroligt bra och otroligt viktigt, men den bör också ifrågasättas och sättas i ett sammanhang när den gjordes, kanske framför allt. För det kan hända så himla mycket. Men jag tror på det. Så att drömma fotboll, ja, det är också ett sätt att träna. Vad ville jag då säga med det här resonemanget? Ja, men det är ju givetvis att kvaliteten på all typ av träning, beroende på vad man gör, påverkar ju vilken volym man behöver träna för att bli bra. Med en hög kvalitet kanske man inte behöver träna så mycket, eller man blir mycket bättre med en högre volym. Men det är alltid väldigt olika. Det finns ju inte en formel eller en kvalitetsformel och volymformel som funkar på alla, utan det är återigen, det är väldigt, väldigt olika. Så jag tror alla behöver hitta sin formel. Alltså, hur ska man kombinera den här typen av träning? Är det liksom bara personlig träning med en jättebra PT och spela match som är den perfekta kombinationen? Nej, jag tror inte det. Jag tror det är olika. Det behöver vara en viss dos av matcher. Vi i Maj spelade extremt mycket matcher i kombination med bra lagträning, och så kryddar man det med lite personlig och gruppträning. Både i spontan form med kompisarna, men ibland kanske om man då har råd eller hittar någon bra PT att jobba med, att man kryddar det lite extra med någon riktigt kvalitativt personlig träning lite då och då också. I kombination med att man läser, lyssnar, spelar, tittar, analyserar fotboll runt omkring det. Det sammantaget behöver man hitta sin egen lilla kombination på, tror jag. Och sen som alltid, man måste ha en balans i livet. Det kan inte bara vara fotboll. För ska man ha roligt och må bra på fotbollsplanen, så måste man också må bra utanför fotbollsplanen. Vilket innebär att det här med sömn, kost, ett rikt socialt liv i övrigt är grundläggande för att man ska må bra och kunna prestera och ha kul på en fotbollsplan. Men det ska vi prata mer om i ett annat bonusavsnitt. Så häng med!